Då är vi tillbaka med ännu ett avsnitt av La Liga-kollen. Helgen avverkar, vi sitter här måndag morgon, precis valt morgonkaffet och ladda på. Du satte tre av fyra spel i helgen. Tyvärr var det ju La Liga-kollen som missade där, men jag har kollat lite underliggande statistik här. Det ser ändå ut som att Atletic Club var det bättre laget. De vann XG med... De gjorde över ett och ett halvt mål i den kolumnen och släppte in under ett halvt mål om man kollar lite olika modeller här. Men du har ju sett matchen. Vad är din take på det hela? Ganska förväntad match. Um, Atletico gör det här tidiga målet i andra halvlek. Uh, sen så spikar de igen egentligen. Uh, Atletic ligger på, skapar inte de här heta målchanserna, uh, gör en ganska svag insats egentligen. Um, vi får ändå stängningen på spelet, uh, stänger 2.35, så på det här viset var det bra, men uh, prestationsmässigt av Atletic är jag ändå lite besviken. Det är det är man får ta med sig egentligen, det handlar om att göra bra spel och som sagt var du slog stängning klart och tydligt här ehm, Vann XG'n, var det bättre laget ehm, Men man vinner inte alltid ändå utan det är bara upp på häster igen här Midweek-omgång i La Liga ehm, Härliga tider väntar oss, jag vet att du gillar de här Midweek-omgångarna ehm, Ja men precis, matcher i stort sett varje dag här så att, ähm, ja men det är kul Ja, ehm, du har hittat ett spel också i en av matcherna här Ja, eh, kikar onsdagsmatchen här, Real Sociedad mot Mallorca, eh, där vi har ett Sociedad som är eh, mycket, mycket mer offensivt i år än, än i fjol faktiskt. Trots att de det var med Isak här? Ja, ja, men de har fått ett mycket mer rakare spel nu eh, utan Isak faktiskt, eh, där de har eh, mycket, mycket mer bollskickliga spelare helt enkelt framåt. Eh, men de har fortsatt svårt mot de här lågt försvaren. De gillar mer de här öppna matcherna där det svänger lite mer. Just mot de här lågt stående försvaren så har de inte riktigt den här kvaliteten att, att riktigt bryta ner dem helt enkelt. Och de är inte heller det här laget som öser ifall de lägger in den här första bollen. De går inte efter tredje, fjärde, femte målet som vissa andra lag. Utan de, de gör rätt mål, sen så brukar de spela av matcherna i stort sett. Lite mer kontrollerat, jag, lite mm. boll. Eh, kollar man lite underliggande statistik på de här också så ser man ju att eh, båda lagen är starka defensivt också. De släpper in runt ett mål i per match och ja, Mallorca där har en riktigt bra defensiv om jag förstått rätt. Ja, men precis. Det är faktiskt en av ligans bästa försvar skulle jag säga. Eh, lite förvånansvärt nog eh, med tanke på att det ändå är ett, ett förväntat bottenlag. Eh, men de är väldigt välorganiserade. Eh, Aguirre har fått till en, en riktig köttmur där bak. Um, så att det ser otroligt stabilt ut, har en väldigt bra målvakt dessutom i, i Rajkovic. Um, framåt så har de ju sin absolut bästa uh, anfallare, sin absolut bästa målskytt i att Murici avstängd uh, i, den här, i den här matchen. Så att de förlorar ju dels den här uppspelspunkten i kontringarna uh, men även sin, sin stora målskytt helt enkelt. Så att uh, ja, jag tror vi kommer att få se ett Mallorca som, som försöker stänga igen helt enkelt och, och leda för 0-0 egentligen. Ja, precis. Ehm, vad är det för spel att hitta hittat i matchen då? Ehm, ja, men jag tycker att 1-91 här på under 2,5 mål på, på Colbert här är, är väldigt, väldigt bra. Ehm, Sociedad kommer ju vara spelförande, men som sagt, de har svårt att bryta ner och organiserade försvar. Ehm, Mallorca går in i den här matchen med en poäng och den här poängen vill de ju jättegärna ta med sig hem också ehm, och de lär ju inte hota någonting egentligen på, på kontringarna helt enkelt. så att, ja, Jag tycker nog det ska vara en 2.25 linje här så att eh, 1.90 på under 2.5 känns eh, totalt sett väldigt, väldigt bra. Ja, nej, men jag är såld. Jag har tycker det låter jättebra. Eh, vi jobbar en eh, utrullad buss och eh, en stängd butik här eh, under 2.5 mål till 1.91 onsdag 20.00 smäller det och vi vi syns igen nästa vecka för en utavsnitt avsnitt. Ha det gött!